nästa bidrag, som är det fjärde bidraget i den sista deltävlingen, är Rolands med bidraget Fuldans. Låten är skriven av Fredrik Kempe, David Kryger, Robert Gustafsson och Regina Hedman. Och komikern och skådespelaren Robert Gustafsson, som är sångare i Rolands, kunde inte vara här idag men kommer att vara på plats när det väl gäller i Örnsköldsvik. Robert gör i det här bandet karaktären Roland Järverup, som vi fick lära känna i Killinggängets torsk på Tallinn. Och det här är Rolands debut i Melodifestivalen. Tackar, tackar.